Uppgift nummer 4. Hur många reella lösningar har ekvationen nedan? Som ni ser är att för att hitta de reella lösningarna så kan jag dela upp den här nu då, faktorerna. Så har vi den första faktor x minus 1 är lika med 0. Den andra faktor är så här x upphöjt till 2 minus 4 är lika med 0. Så vi ska leta efter värdet på x så att den här ekvationen gäller. Så till exempel här x är lika med 1. Vi kallar den för x sub 1 då. Och den här har vi, om vi, det här är ju konjugat, men det går bra också att vi flyttar 4 till vänster högerled. Så vi x upphöjt till 2 är lika med 4. Tar vi rutan ur till båda. Så har vi x är lika med positiv negativ 2. Så ni ser här x sub 2 blir det negativ 2. X sub 3 blir det 2. Så vi har ju 1, 2, 3 reella lösningar. Så här skriver man det 3 stycken då.